Så, vi ska fortsätta med komplexa tal och den här gången ska vi ta upp lite om de olika räknesätten och sen ska vi ta upp absolutbelopp för komplexa tal och vad ett konjugat för komplexa tal är för någonting. Så vi kan börja med att ta upp vad absolutbeloppet för ett tal är. Om vi kommer ihåg det här så vet vi att om vi har ett reellt tal så är absolutbeloppet av det är x, om nu x är ett positivt tal, eller vi kan ta lika med 0 också, och minus x om x är ett negativt tal. Det vill säga att om x själv är minus 4 till exempel, så sätter vi till ett minustecken och blir det plus 4. Så absolutbeloppet är någonting som gör det här positivt. Om vi ser det på reella tallinjen så skulle det här betyda att om vi har 0 där och så har vi x lika med 3 där, så är ju beloppet 3. Avståndet är också 3 dit. Om vi har minus 3 så är ju avståndet till origo 3. Och absolutbeloppet av minus 3 är just 3. Så man kan säga att absolutbeloppet av ett reellt tal är avståndet till origo. Och vi ska fortsätta tänka på samma sätt när det gäller reella tal. Eller komplexa tal, förlåt mig nu blandar jag ihop allt det här. Om vi till exempel sa z det är 2 plus vad ska vi hitta på då? 2 plus i. Det är ett komplext tal. Och så tänker vi så här, hur ska vi definiera absolutbeloppet av det på samma sätt som det där då? Jo, då skulle vi kunna ta och rita det i ett koordinatsystem eller ett komplext talplan. Och så har vi 2 plus i. Det talet ligger där. Z är lika med 2 plus i. Om vi nu skulle ta avståndet därifrån så får vi lite bekymmer att det inte är riktigt lika lätt som när vi ligger bara på reella axeln. Det här var de reella talen och det är de imaginära. I det här fallet så skulle vi kunna försöka oss på att mäta någonting. Ja, det ser ut som... Nej, det blev ingen bra skala, men vi kan i alla fall rita upp det. Och längden på den där sträckan skulle i sådana fall vara avståndet till origo. Och det är precis så vi definierar absolutbeloppet. Så vi kan ju räkna ut i det här fallet då att absolutbeloppet av z, det vill säga den där längden, det borde vi ju ta och beräkna med Pythagoras sats eftersom det alltid blir en rätvinklig triangel här. Och höjden på den är imaginärdelen. Och så vet vi ju att Pythagoras sats säger ju att hypotenusan uppe till 2 är höjden uppe till 2 plus basen uppe till 2. Så vi kan väl göra så här. Plus realdelen uppe till 2. Och så får vi inte glömma den där. Så om jag skulle räkna ut det här nu då. Imaginärdelen, då kommer vi ihåg att det var inte talet i då, utan det var hur många imaginära enheter man har, kan man säga. Så det är ju en i det här fallet. Så absolutbeloppet uppe till 2 blir 1 uppe till 2. Realdelen, det är 2. Och z-belopp kvadrat blir 5. Så absolutbeloppet av z blir roten ur 5. Värt att notera här som sagt var att sätt inte imaginärdelen av z är inte i. Så sätt inte in det där, för då blir det minus 1 och då kan det bli väldigt konstiga grejer. Utan imaginärdelen är ett reellt tal som säger hur många imaginära enheter vi har. Så med andra ord så var beloppet av den där, den var roten ur 5. Och det är egentligen bara Pythagoras sats som vi använder. Vi ska fortsätta definiera några nya tal, eller nya begrepp. Det här var absolutbeloppet. Och som en liten minnesregel så kan vi ta Pythagoras sats. Bara komma ihåg att det var egentligen inte så konstigt det där med absolutbelopp av
av komplexa tal, utan det var mest Pythagoras sats som vi fick det ifrån. Vi kan skriva ner regeln också. Roten ur imaginärdelen uppe till 2 plus realdelen uppe till 2. Ja, bra. Vi behöver titta på lite fler begrepp. Vad är nu detta? Konjugatet av z. Om vi säger så här, att z, det är talet 3 plus 2i. Så är konjugatet av z, det är nästan samma sak. Och vi skriver ett litet streck ovanför så där. Konjugatet av z är 3 minus 2i. Så ett konjugat är helt enkelt att vi har bytt imaginärdelen till negativ. Och här är det viktigt att komma ihåg att det är just imaginärdelen som byter tecken. Var den negativ från början så blir den positiv. Så lägg till ett multiplicera imaginärdelen med minus 1 så får man konjugatet. Och det här kanske man minns från konjugatregeln. Den såg ut så där. A plus b gånger a minus b och lika med a kvadrat minus b kvadrat. Och återigen så ser vi samma betydelse av konjugat, att vi har ändrat tecknena emellan de där två talen. Så om vi tar någon liten kontroll där här, beräkna konjugatet av z med ett streck över så här. Om z är lika med minus 2i plus 5. Och som jag sa förut så är det just imaginärdelen som byter tecken. Så vi kan inte bara, vi hittar ett plus där så byter vi det. Utan konjugatet av z är då 2i plus 5. Eller på att göra bort mig själv. 2i plus 5. Vi bytte tecken på den imaginära delen. Bra. De här sakerna ska vi ha i bakhuvudet ett litet tag. Vi ska dock göra en liten... vi ska släppa dem ett litet tag och prata om addition och subtraktion av komplexa tal. Addition och subtraktion. Och då kan vi dra oss till minne hur vi gör med vektorer. För det är ganska likt faktiskt. Om vi har ett tal z och vi kan återigen säga att det är 6 minus, vi hittar på någonting, 6 minus 2i. Och så har vi ett annat komplext tal som är 3 plus 4i. Så skulle vi vilja räkna ut summan av den här. Det vill säga att z plus v, det vill vi räkna ut. Och då är det ganska enkelt faktiskt att vi lägger ihop realdelarna och vi lägger ihop imaginärdelarna. Så det här blir helt enkelt 9 plus 2i. 6 plus 3 är 9, minus 2 plus 4 det är 2i. Och det fungerar ganska liknande här med subtraktion. 6 minus 3 det är 3. Minus 2i minus 4i. Det blir ju totalt minus 6i. Och så kom ihåg helt enkelt att vi bara lägger ihop realdel med realdel och imaginärdel med imaginärdel. Vill man titta på det här i ett komplext talplan, ska vi se. Vi tar två nya tal då. Vi kan lägga z där. Så z är, vad blir det då? Minus 3 plus 2i. Och så tar vi ett v. Nej, vi tar inte där. Vi tar det där. Det där är w och det är 2 plus i. Ska vi nu lägga ihop de här så skulle vi lägga ihop realdelarna. Och minus 3 plus 2, ja det är minus 1. Jag skriver här bredvid. Z plus w. Minus 3 plus 2, det är 1. Och 2i plus i, det blir 3i.
Så det betyder att den här ska ligga på, minus 1 skulle det vara. Minus 3 plus 2 är minus 1. Så det betyder ju att den här ska vara på minus 1 och sen 3i. Och hoppas ni ser det här från, det är ganska likt vektoraddition, eller ganska likt, det är nästan identiskt. Att man kan se här att det vi gjorde när vi tog den plus den var att vi parallellförsköt den här hit bort. Och den nya vektorn z plus v menar jag, ligger där. Så det är exakt som vektoraddition. Och på motsvarande sätt så kan ni kolla själva för subtraktion att det funkar på precis samma sätt som för vektorsubtraktion. Bra. Sen kommer vi då till det något krångligare när vi ska börja med multiplikation. Om vi tar z är lika med 2 plus 4i och w är minus 2 plus 3i. Sådär. Och så ska vi multiplicera dem. Z gånger w. Hopp. Vad händer då? Jo, om vi bara börjar med att skriva upp det så skulle det se ut sådär. Och vi får till det där. Nu vet vi från tidigare när vi har multiplicerat två uttryck med variabler på det här sättet, två binom, att vi ska multiplicera på följande sätt. Den tvåan ska multipliceras med den och den, och sen 4i ska multipliceras med den och den. Och det fungerar på precis samma sätt här. 2 gånger minus 2, det är minus 4. 2 gånger 3i, det blir 6i. 4i minus gånger minus 2 blir minus 8i. Och sen så får vi 4i gånger 3i. Då får vi faktiskt 12i kvadrat. Tänk att det hade stått 4x och 3x där. Då hade vi fått 12x kvadrat. Samma regel kan man säga gäller nu. Och här behöver vi hålla tungan lite i munnen senare när vi räknar ut det. Där förenklar vi till minus 4 och där får vi minus 2i. Och sen ska vi fundera på den där. Om jag gör en liten avstickare här. Från början så sa vi att i var lika med roten i minus 1. Okej. Då borde ju upphöjt till 2 bara vara upphöjt 2 på båda sidorna. Och vi ser att i upphöjt till 2 blir minus 1. Så betyder det att det här blir minus 12. Så svaret på detta är alltså att det blir minus 16 minus 2i. Och det var inte alls lika enkelt som multiplikation av reella tal. Och det var heller inte lika enkelt som att addera och subtrahera komplexa tal eller. Så multiplikation mellan komplexa tal kan vara lite lurigt. En specialvariant av det skulle till exempel kunna vara att räkna ut det här. 2 plus i upphöjt till 2. Det är ju en slags multiplikation. Vi kan skriva ut det sådär. Hopp. Och vi multiplicerar ihop sådär och sådär. Och då får vi 4. Vi får plus 2i. Vi får i gånger 2. Det är 2i. Och så får vi i gånger i. Alltså i kvadrat. Återigen så vet vi att den där blir minus 1. Så de två tillsammans blir 3. Och de tillsammans blir 4i. Så det var som sagt var lite krångligare igen. Här kan man ju absolut få försöka ställa upp en regel för hur den här regeln, eller för hur man kvadrerar ett komplext tal allmänt. Typ om man uttrycker det på en generell form, a plus bi upphöjt till 2. Vad skulle hända då? Det tycker jag att man ska kolla på själv. Sist då så ska vi försöka dividera komplexa tal med varandra. Division.
Och den här är ju den absolut trixigaste. Om vi till exempel har... Nu ska jag ta någonting som kanske blir halvlätt här. Nej, det har jag svårt att tänka ut i huvudet vad som blir rätt. Vi ska dela de här talen med varandra. 3 plus 2i ska delas med... Vad ska vi hitta på att dela med det då? Vi delar med 2 plus i. Bra. Då är det svårt att förstå hur det där hur vi ska tolka det här. Vad betyder ett del eller ett komplext tal delat med ett annat komplext tal? Bara det är svårt, men vi behöver inte bry oss jättemycket om exakt vad det fungerar. Vi ska ge en geometrisk förklaring till det här senare. Men just nu ska vi bara försöka utföra den här beräkningen. Och då skulle vi gärna vilja skriva det på den här formen. Skriv på formen a plus bi. Det brukar det stå i boken. Skriv på formen a plus bi. Och det betyder att det här ska vi kunna beräkna så att vi skriver det som ett reellt tal plus den imaginära delen. Och då har vi problemet att här nere så har vi ett komplext tal. Och det får vi dra oss till minne vad det här med konjugatet betyder. För att det här kommer faktiskt hjälpa oss. Och jag ska visa på vilket sätt det hjälper oss. Om vi gör ett sidospår här igen. Så tar vi 2 plus i gånger konjugatet 2 minus i. Så vet vi med konjugatregeln som står där. Att det här blir första talet uppe till 2. Det vill säga 4. Minus andra talet uppe till 2. Minus i kvadrat med andra ord. Och i kvadrat är ju minus 1. Så det här blir totalt 5 då. Alltså 4 minus 1. Det blir 5. Och det här kommer alltid hända när vi använder konjugatregeln. Om vi bara multiplicerar med konjugatet där nere så kommer vi få det till reellt. Och att dela med ett reellt tal, det vet vi hur det funkar. Det var bällan som de skulle hålla på att såga utanför. Så, vad ska vi hitta på nu då? Jo, vi förlänger med konjugatet här upp och ner så åtminstone nämnaren blir reell. Så det tar vi och sätter igång med. Och konjugatet, det var bara att vi ändrade tecken på imaginärdelen. Sådär. Och här nere, det här har vi räknat ut redan att det blir 5. Så vi vet att någonting ska delas med 5 här. Här uppe är det bara hårt slit som gäller. Vi får multiplicera ihop dem där. Det blir 3 gånger 2. Det är 6. 3 gånger minus i är minus 3i. 2i gånger 2. Det blir 4i och 2i gånger minus i. Det blir minus 2i kvadrat. Notera här igen då att i upphöjt till 2 är minus 1. Och det är inte 2 som upphöjt till 2. Om vi fortsätter här så vet vi att det där är minus 1. Då blir allt det där plus 2. Och 6 plus 2 det är 8. Och här får vi plus i. Och så ska det delas med 5. Men vi skulle ju faktiskt skriva på formen a plus bi. Och 8 delat med 5. Det är 1,6 om min huvudräkning stämmer. Och i delat på 5 det blir 0,2 i. Så nu har vi fått svarat på formen a plus bi. Så nu ska vi försöka se vad är det vi har gjort nu då. Så har vi alltså, om vi ska utföra en division på det här sättet med komplexa tal, så förlänger vi med konjugatet till nämnaren både upp och nere. Och finessen med det är att det alltid blir reellt. Så om vi gör på det sättet så får vi en reell nämnare. Här uppe däremot så får vi helt enkelt räkna en hel del, men vi löser det i alla fall. Och vi får ett tal som är skrivet på den här formen a plus bi. Och det är i alla fall något lättare att förstå vad det är för tal än det där. Tack för idag.